Hur tycker du livet är då i Kalifornien? Jag tycker det har varit bra. Kommit in i det nu, varit här några månader och kommit in bra i laget och fått spela mycket och allting sånt. Och trivs bra där jag bor nu också och så. Ja, det har varit bra. Det har ändå blivit några år här borta för dig om man tittar tillbaka i tiden några år. Jo, det började med att jag spelade i USHL i Dubuque Fighting Saints i ett år och sen vidare till UMass. College där då i 2 år och sen ja, förra året i Djurgården och nu är jag här. Vad gav året i Djurgården då, tycker du? Jag tycker det var jättebra. Bra att komma tillbaka till Sverige och få spela första gången när jag spelar liksom proffsår med man möter äldre spelare, mer rutin och så. Ja, jag hade ett jättebra år där. Jag utvecklades som spelare tycker jag. Så det la grunden till det här året. Och när du kom över hit och ändå hade det i ryggen, vad hade du för förhoppningar och vad hade du för tankar innan du kom över och skulle göra ditt första år ändå i seniorhockeyn här borta? Det är klart man siktar ju på NHL och det är dit man strävar efter. Men ja, första året här borta nu med proffsåret här borta. Så då blir det att man får köra här nu med Bakersfield i AHL och får köra det så gott det går och bara gnugga på varje dag och får hoppas på att chansen kommer. Hur är det att ändå ha den mentala biten och hela tiden jobba och kämpa vidare och ändå på något sätt hoppas på att det där samtalet ska komma? Jo, som du säger, det gäller att inte tappa fokus på träningen och matcherna här nere utan bara sitta och vänta på att det samtalet ska komma utan det gäller att hålla fokuset på nuet och jobba på och bli bättre. Du har ju träffat din tjej här borta också, en amerikanska. Hon är från Jersey, nämnde du innan vi drog igång. Yes. Var träffade du henne då? Jag träffade henne på mitt college på UMass. Så jag gick där i 2 år och träffade henne i slutet på mitt andra år där. Ja, sen hade vi distans förra året när jag spelade i Djurgården och så nu har hon flyttat med här så nu bor hon här. Jag tror vi har 8 raka vinster nu så det var skönt innan breaket att få en bra svit där och klättra lite i placeringarna. Han är väl tvåa tror jag i Pacific nu och ändå på övre tredjedelen av tabellen i hela AHL. Så ni stormar i alla fall fram mot ett slutspel här längre fram i vår. Yes, det är det vi siktar på och bara försöka avsluta de här, vad blir det, 2-3 månader nu och försöka vinna så många matcher som möjligt och sen är det dags för slutspel. Vilka svenskar har du mest kontakt med som är här borta och spelar? Det blir de man möter mycket, Ollas, Högström hade jag på middag här för några veckor sedan. Burman, Gustav Burman möter vi imorgon. Sen har jag snackat lite med Ian, grattat han för sina NHL-framgångar. Snackat lite med John Nyberg också. Ja. Hur mycket har du varit i Edmonton tidigare? Det har bara varit när vi har haft sådana development camps på sommaren. Och så förra året var jag på training camp och main camp och sen samma sak i år då. Det är då jag har varit där. Man har fått en fin arena nu. Jo, verkligen. Den är nybyggd. Kan den vara 1 år gammal eller någonting sånt. Så det är lyxigt om man får spela där. Men ni hade det rätt bra här också. Arenan här är ju ändå helt okej får man ju säga. Ja, helt okej. Den ligger väl på medel skulle jag nog säga. Vart på några bättre men vart på sämre definitivt också. Så finns allt man behöver. Hur spenderar du tiden här då utanför hockeyn? Jag lagar mycket mat. Är det någon ledig dag så brukar vi ta en tripp till LA eller ja, Santa Monica har varit några gånger också. Ja, men sen är man rätt upptagen ändå med mycket träning och sen matcher och
roadtrips och så tiden känns som den flyger fram ändå. När jag lyssnar runt här lite inför den här intervjun så har jag fått höra att du är jaktintresserad också. Yes, det stämmer. Berätta lite om det då. Jagar du mycket hemma eller hur kommer det sig att du har det intresset? Nej, det började med att min pappa är jaktintresserad och har jagat mycket genom åren. Sen hade vi också en jakthund när jag växte upp. Och sen har jag haft en av mina bästa kompisar också när jag växte upp. Han är också grymt jaktintresserad. Så det har varit mycket jakt runt omkring mig. Så det har blivit så att man hänger med och så blev det ett stort intresse. Och sen nu under hockeysäsongen, det är då mestadels jaktsäsongen är ju hemma i Sverige. Så då med rådjur och älg och sånt. Men det blir alltid att man kommer på sommaren och får skjuta lite fågel och till chans till vildsvin hade vi förra året också. Kanske får jag iväg på någon jaktresa här borta någonting då framöver? Ja, får jag någon lucka och någon möjlighet så får jag ta den absolut. Jag önskar dig lycka till då i fortsättningen här på säsongen och hoppas det går bra i slutspelet eller att de ringer från Edmonton inom kort. Ja, tack så jättemycket.